Då har vi en ny lucka här, och vem hittar vi bakom denna luckan? Mitt namn är Ludvig Åberg. Jag är 22 år gammal och går på universitet på Texas Tech. Så jag är här just nu och har lite ledigt. Ja, härligt. Här hemma så är det ju mörkt och det börjar bli kallt. Har du några bra tips på att träna när det blir mörkt och kallt? Alltså jag gillar egentligen vintern. Jag tycker det är ganska nice att få lite tid och jobba på lite tekniska saker som man kanske strulat med under säsongen. Och sen framförallt har man lite tid att bli lite starkare också, så man kan köra driver lite längre och kanske hålla den här tekniken som man jobbar på under säsongen också. Och har du mycket fys nu när det är mörkt och kallt eller? Jag gillar ju att ta tillvara på vintern, att bli lite starkare och ja, kunna slå lite längre än pilarna. Och kanske ja, använda det lite grann till sin fördel. Så det är absolut ett tips som jag kan ta till andra då. År som har gått, Ludde, har du några höjdpunkter? Jag har hört att du har spelat PGA. På riktigt, det går till åren. Ja, absolut. Det har varit ett kanonår för mig personligen. Det har varit många, många lärdomar. Hade fassan som caddy när jag spelade på Pegatan där på Bermuda för några veckor sedan. Det var skoj. Det var riktigt kul. Men det är svårt att peka ut en grej. Liksom. Hur gick det av han som caddy då? Skötte han sig? Ja, men det tycker jag ändå. Jag tror nog han var nästan mer nervös än vad jag var, men när vi hade kanon, det var skoj. Och att vi hade lite struligt med att räkna ut måtten i boken lite då och då, men nej, det var skoj. Vi hjälpte tillsammans. Okay. Kör du yards eller meter, eller hur funkar? Nej, jag jobbar meter. Yards blir för jobbigt. Okej. Ja, härligt. Något sista medskick du har till juniorerna hemma i Sverige nu? Nej, men det är väl egentligen mest att vintern är ju faktiskt ett kanontillfälle att verkligen bli bättre och lägga ner lite timmar när man kanske har lite timmar också, lite ledigt från skolan. Jag gillar ju att spela också, spela mycket på banan. Jag vet att nere i Skåne så har vi en del banor som fortfarande är öppna, och att ta tillvara på kanske utspela med polarna och bli lite bättre på den fronten. Ja, härligt. Vi önskar stort lycka till framöver, Ludde, och så god jul på dig. Tack samma, god jul till dig också.